Hon være dørt I alder og allar av. Amen. Jeg bid kom brøver, tålig hetta amenningar år, jeg har jo skriva stått til tykkere. Jeg vil si at ikke at Timotheus brøver okkara I leiskiven. Han kommer kjøtt, kom I sammen vi hånda sutja tykkere. Hals I ötlun vedleiren tykkere, og ötlun inn høylå, teir I Italia, leta halsa tykkere. Nøymer vi tykkere ötlun. Og jeg husker meg til at vi kunne bia for oss selv, og vi kunne bia for Jesus sankommen. Jeg halte mest at Gud søgnasen vil kalla Jesus sankommen til bøen. Og mest at vi var I sin troen mittelne folk bia, og vi var sammen vi bøyblibølsen og gjørskvall, vi tar bøyblibøl, kanskje vi og Anna kvart tuskvall, det ikke nekka så vi tar for oss selv, det en pastor I hos sankommen, en tjeneste ut fra sankommen, og Jakob her med bøyblibølk, og nek ung Og vi tås av oss, vi pratar av oss sammen dette, og samkomna vi teg, og nek at de føler et hjärsta for samkomna, og jeg halte vi skulle bia for dem noen. Og et som jeg så hugsa jo med samband jeg pratar av det som mest at bia at de skulle, de unge skulle, kjenna hesa samkomna som sitt heim, andalig heim, og at de lika større pastor av samkomna, at de ikke bare noen folk at rett. Det kan være en spyre som en ønte kan letja I gjørsten av mange unge, at de ikke føler seg å høre til eller så løs. Djeva tøymen og sin tannvurstomen. Og annars bia for bibelbølsen. Så sier at han sier her at bia for øknøren til at gjøre vilja Guds og virka og I okkon til som hånden taknast. Og det bia for okkara samkommo. Og så sier Damas vel at han sier heter så framskerande, men så kommer han til nekka så praktisk som at han gledest om at Timotheus leisletten, og at han var takksom for det, og at han skulle komme sammen. Og så husker jeg om et annet bønnerevne, som jeg tykker har ganske hørst at Arne og Mela Zakariasen, det var en son som heter Zakaris, etter Zakariasen, at han var sjukur en vik, han var sjukur lunge, og vi krymme, så det så utlaver lungnabrunn, og de fører så sørsta mikta for en vik så igjen I sjukhus I havn, og han ble sendt nyer beina veien til det visste seg at det var gale ved hjertan, og Zakaris 8 år og 4 måneder gammal, og han det visste seg at han hei en han hei bruna og I sjålven hjertan, og han måtte legges til skor beina veien, det gjør det så færne høste, 6 år sjøjane, og måtte skifta petti av hjertan ut av klaff. Og de og Arne har skriva, og hverja for han skriva, så han bi om bøn, og han øyne hverja for bi og takk. Takka for at han jo sånn mångkroden om seg, og takka for at laknene doa så vel, og takka for at god nøyår. Så til alt vi skulle øyne gjøre. Og I morgen så sa jeg at Arne sendte en mynd av Lytla Zakaris, her han var sprellevande, som han skriver. Og operasjonen er gynge vel, og her lov vi og at vi kunne bia for at framhaldande skal genga vel Lytla Zakaris. Så hos jeg at vi kunne bia for Kara og hans familie. Og I samband med det som vi løser her på en halse vedleieren tikkere, og øtlen inn høyløv, at vi øyne bia for akkurat samkom og eldsten og I samkomne. At Gud skal gjøre tøyme vurste og hjärsta. Så hugsa jeg til endans, bønnerløttene, så fyrer det. Man skal ikke bare takke det som mykte, men hugsa her levner Grønlandet nevnt der, Batnalevner Grønlandet, og det blir 23. juni, og så stender at det tørver å hjelpe folk og nærum til hverja lever I bylist og videre fament. At vi ber for at de må gengas vel, og ber for at de med bøttene som kommer til levner her I sommer. Annars kunne vi be som det lekte med hjertet. Og gjerne ikke at det kunne til ødel samlen til å be, og hvis de ikke be hørst, enn vi der og sammen I bønn. Gå ferie terster for at vi kunne be til tog, terster for at du høyre bønner, terster for at du lover til. Terster for at du så god, at du så underfotler, at du sørst som ekst møyre enn vi gjør
skiljer okkur betre enn vi sjálv skilja okkur sjálv. Og bygge fyrir sånn her at akkurat som når Hebreabrevet og bygge fyrir tøyma som har skrivet til, så bygge østene fyrir okkur at tu gjerst okkur fullkomlig at gåen til å gjøre vilja tøyn og du virkar i okkur til som ter toknast som samkomma og som einstaklingar og så ikke sånn bygge fyrir til en unge som menga litt mer hjärsta at de unge som har tilknyttet til samkomna at du måst vekja deg opp og vi tackar dig för dig och ber dig om att du ösnen måste ge åt honom öppna torra sinne och görst och ge åt honom vuxta om en glädje och dra dig till tog så att jag ösnen skulle verkligen føle att jag är en pastor här vid så samkomna som vi tar här. Be oss nu för ödlen hinna attarlinon och be för äldsten någon. Be om att du måste sikna att höra Jesu navnet at du fyttel tar vi tøynen visdom drev tar ett her og at tar få øsne visjoner fra her så ikke å be for lytla sækares og jeg tar ikke sånn jeg fyrir at du er vi i kjøkken alt det her jeg tar ikke fyrir at du har lett det gengast vel og vi be framhaldet om at du måste gjøre han fruskan og tar ikke fyrir til familien og til sikning som hon er fyrir som hong Sikna du så østene levende i Grønland, jeg vil takke deg for det verset som vi gjør der, som det stender at jeg er fament, og be om at du må sende folk og hjelpe folk, og at du sikna til og på mater som de ikke kunne øymynda seg. Sikna østene møte i kveld, vi er to jakken kveld, og sikna det som Kari hører sier, og be for hånden og hans familie, og at du verger til og hjelper til med alle hatt. Sikna du okkur i kveld, Jesu navn. Amen.
Sindssynd nummer 800
Ja. Har du med? Var det godt. Så det hatten her. Deiligt. Tid. Kari Østerøy, Klaksvik. Bare foreldre nere av Trødlanese. Vi selv er født og oppvoksen Klaksvik, så jeg vet ikke hva vi kan kalle ham. Jeg hoa kalle ham en Trødlandesmann, men det er ikke helt da man er oppvoksen her i Norge. Men det er Klaksvik også godt, slett det. Tid til en glede, en forrater å slippe til Fuglafjører. Og vi ikke syskjen i Herren. Og det som er her til tikkene kveld, hva skal jeg si? Til en synder alvarslig bådskaper, til selv om vi vil synder tungkontøvner kanskje, så skal nok enda vi en edgjene opp mot hverandre, til det døysene. Men til det lia hjertet som er langere tøy, og parser av tøy som vi arbeider i samkomne og ærestene, har vi vakt med oss inntil vi fyres ned. Og til jeg arbeider ung, middel ung, testet Klaksvik, og ærestene i østene. Og til synes også at man kommer kjenne det unge, så blir man sånn gav det, og man kommer kjenne hva det er, og også oppleve at det er jo også en tryggvande folk. Man har ofte hukset om at det er fra vinteren ferie nesten, hva horen ikke tar man ned. Men det er jo en ung folk som vilja nægge for Herren, nægge av dem. Ofte mangler det vel å gjøre. Ofte mangler det omkring som sier, som vil det begrense seg ganske. Ikke færre på i alt. Hvis man er ordentlig i hertier, så skal man lykke være i atlastene. Og øyne er ikke det oppmuntret deg. Øyne er for etter da man tar ut det, så smias vekk eller et eller annet. Det som jeg har lagt mest til, det er at det strujas vi nekting til ung. Og kanskje øyne som vid. Nekva de strujas vi ønsomme, eller ønsomme. Strujas vi nekva ønsomme. Det har vi ikke nekva de har forhold, overfladisk forhold, men ikke ordentlig djupt forhold, som vi kjenner til, det som vi kjenner, ja. Det strujas vi til, og så var det en dronker som vi snakket vi, ung dronker, sier han er en halvdjam blir nærkjent, unge med år, så jeg må ikke helt det. Sier han her, som snakket vi igjen nå når jeg kjenner, og så snakker vi til og kommer kjenne deg og er fortrolige vi til så tar jeg til døst og hvis han er strust vi nækka for noen år siden han strust vi til for noen år siden og han er opplevet en ungdomsmøt for en 2 år siden at god er tala til han om et her at til orden at du ikke ber på at ønsomadler og han er så det var en sånn andalig sier, han er gjort opp, og han er gjort det for, han er akkurat snakket vi her, lykkes som kommer sjures ned. Vi kjenner akkurat det, kan man strøys vi. Og at han er gramaner, så har han et nylig. Og han mangler i nettverk. Han mangler akkurat som han tar det for til, akkurat som kan ta seg av seg. Og dette var, han sier da, at det var tullige søster januar, februar, mars her da. Og han sier så at verløsene vil graver så gjerne, sier han. For tullige av døret, varsågod. Etter det unge tjokk som strujas. Varsågod, jeg skal lukke. Og jeg husker at nekka tøymon strujas ansammel. Vi høyra om deg, vi sutja deg, og det virka så flakret nekka tøymon, og det virka så
avstøv. Og det har ofta at bara bebreida det, ja. Det gjør man ikke, eller hadde synd, eller skam, eller hører man om omkring gjørst akkurat helt forferdelig, så helder man seg vekk som om det er, finner jo også som smittar, altså. Det er sin søys vid det sin syrkelig, hadde jeg. Men det er som er fyllt mot loven også, en av tøyne, og det er at hvordan noe vi det. Jeg vil de yngst, at jeg kommer stormand her, mye kveld klokken halv tjej var det, ja, halv natta, nå kjent jeg. Et eller annet kveld i vikene. Og kanskje omkring tøymene i øsningssted, at jeg vil det til, at jeg gjør det til, eller jeg hod til til. Men en tekster, det er som jeg husker om til lærersvunnaskap, hva det er til. Vi sørger hva Jesus gjør selv. Og vi sørger hvordan han arbeider. Og en tekster som jeg leser for deg til Johannes evangelium kapitel 16, vers 4-8. Man er sinte sigende, sjåan det er tåsar han øysene om hva Jesus færa gjerra, akkurat noen, men jeg tykker helt sikkert han øysene tåsar om disse røysene som Jesus og lærersvennerne har vært i jøkkene sammen i sitt 2,5 år. Tar sida på loften opp i Jerusalem, det er høstdegene, skurrs høstdag. Tar sida, og Johannes evangeliet alle veien fra kapitel 13 til kapitel 16, her at Jesus snakka vittar, og Larstor, og Lukas som 4 gav på nå ferdige. Kapitel 16 er så den bønnen som Jesus byr, for tøymon, for falskene og for okkon. Og han vil god fra vers 4. Ja, det er godt, bare vers 4 først. Han sier så jeg har gjort det dørmedan av hjørne. Vi har fullført verset som du har gjort med å gjøre. Så også han er slik fullført, han er slik livrenn. Hva er det han snakker om? Han er ikke gjort det viktigste hengt krossen og gjeva seg sjølvan, offra seg sjølvan. Og jeg trykker også at han snakker om det annet her også. Det er sånn vi teksten da vi leser hvor er selv om vers 6 og 28 han forteller oss hvordan han er fullført. Hva er det vers han snakker om? Hvor er han og virker og tante og taler i prædker om hvordan Rydje kommer ned i 2,5 år Arne han får. Og til det her, hvis vi leser fra vers vi kan lese vers 4-5-8 jeg har gjort til dørmedan av hjørne vi har fullført verset som to huvudgjør med å gjøre. Jeg har fullført det, nå er det livet. Og feir gjør to nå med dørmedan kjatt her, vi dørdene, og jeg har kjatt her, er en høymed til. Så sier han, jeg har vi åpenbæret navn tøyt 4 tøymer mennesker, og to huvudgjør med av høymen. Tøy var tøyene to gassmer til, og tøy har helt i år tøyt. Nå vet jeg at alt vi to huvudgjør med fra her, så i årene du gass mer har vi givet høymon, og det har vi tidlig vidt høymon, og kjent jeg sånn at jeg er gingen ut fra det her. Det jeg var tro at du har sendt meg. Det jeg var tro at du har sendt meg. Og det er interessant å søtte lærersvennerne. Hvordan forvirret har ofte vært. Jesus hersteg der, og han er i etøymon, og alt mulig til at tar skilt i ånd. Vi leser det i Markus evangelium. Markus stod nok så vel. Han bruker en mynd her. Vi leser at han mättar 5,000 folk. Jesus. Pura så garvilt alltså. Så gänga några veckor. Då mättar han 4,000 folk. Och Arn han mättar 4,000 folk. Så snackar han mitt och han säger tid vi är här och det är oj stenen här bort. Falt ju gynja na och den tror jag det är. Nu rör ju efter att de är ett omkring de av mer packar vi så här. Kan göra vid. Och tar sig bara när vi vet om kan man. Som inte akkurat som ringer som säger jag minns för några veckor sedan. Ja. Torskilter och trädjur ofta nu.
Och det stortliga vet det så färdar vi en bate och så kommer där i lag vid några fariséer att prata vi där. Jesus hever sig uttalelsen. Han säger värdikon för det sydage Herodesar och fariséerna. Och lärsvännerna tar Michelia Jesus hade för vad göra tar huxa nu raniterar om jag vill inte ha brev i bad. Tror jag vi kan se att mäkta en 5000 falkon vi en liten packa och en låt så igen så gör det natt. Så huxa tar att han är övervittad till att glömma brev. Till sin solas vid sin solas. Det som är väl mynten i attarna och jag tycker Markus köjer his händingsna på attarna i kapitel nu. Här vi vilja för jag lär också några ting guys. Är det att komma land så möter då en blind man och då kommer vi on till Jesus. Jesus smyr på en honom. Sarst du nu? Han säger ja men det succes som om till tro i flitas. Så smyr han på att sarst du nu succe. Det här att gå så lojande det är och jag kan anta det löjve att insutja hur Jesus är. Insutja hur väldigt han är och vad han kan och vad han vill och jag löjv. Och lukka treger som tar är ofta kanske inte mer. Och vi tycker vi till allt detta löjve som tar liv till samman. Jag säger 2,5 ärne som Jesus var vitt om. Han fyrrökade där på att han skulle färra och tar skulle ta posten efter han. Han gör det inte bara lärsvänner som skulle vita det här eller som skulle doa det åtta ned. Han gör det lärsvänner som skulle färra ut och det här det tycker vi är i Johannes 16 han säger på till. Jag har fullfört det här på i vittar. Och hick man lyssna när det är hick man att vad är det han gör? Han siktar inte brott och grunt. Han säger inte nu prövar vi att prata vi samlar 1000 folk in i en höll och så pratar vi det tar ju den ösnen. Han får upp på fjället. Här tar sig vi näck folk. Han får ner där i Lukas fjällasyna. Här tar sig vi ösnen näck folk. Men det kommer till hela männen det kommer till tar som man väljer ut till att vara syna lärsvänner. Till att ta stafetten, att ta posten efter sig. Samkomna. Tar som skulle sittas vi och färra ut ösne. Så halkar han tog till där. Han tar till Sojus. Han säger hetta har vi inte fortalt ödlom folk, men hetta fortäljer tyckon. Så för utlägga han löknelse för det. Och han lärde där, och han tyckte där, han använde där. Och i processen, när det kommer sin långt, så jag vet, nu sänder han där ut. Färtida steg, 2 och 2. Man ser att det kommer åter, själv i Markus. I Markus att tar nästan tar så spänt där fortälja Jesus vad det hänt. Vi där be för folk och folk är blind grött. Vi där be för folk och folk är och vi där fortalt om budskapen om Jesus om rike kommer ner. Han säger att här var första där vi rättliga och vidande och har varit för vi rejer och har varit rätt möjligt. Jag håller det hvis vi skulle nå folk vid det. Särskilt den ungdomen som är så rävliga individualister så att det är så önsligt, det är så ensamma att fokusera alltså själva. Så nyttar inte att bjöda dem in vad gör det så. Vi är nödt till att investera i fa. Vi kunde inte investera i negv och grunt. Men hver ønsker av oss å investere i noen fa, som Jesus gjorde, og bygge det her forhold. Det krever, vi kjenner det selv, men også vi ungdomene, det krever at man lytter av hver annan. Det krever at man døyler vid hver annan, og det krever et forhold som tenker tog å bygge, for man skal kunne hjelpe folk. For man skal komme inn i at det er en unge, og de skulle tåre at døyla vi også. De skulle tåre at innrømme hva de strøyast vi. Jeg husker om det her, at de kunne
utan att vi känna sig fördömda av oss som sitter i rävdömen och tar sig vet jag. Det kräver att ett alldeles förhåll som vi byggt upp och det kommer inte av och det kommer heller inte av att vi sitter här i kväll. Det ska rätta lunch till kosfär och det ska räckliga till ganska. Men hvis vi skulle nå att det unge som vi söker skaltan så jag vet att som Jesus är vi välja ut och jag vill investera i några av dem. Om det är så 2,5 år eller hur det är nu måste det jag huxar bara det är sån tankar som vi har haft och vi betestar med långdommen. Ösnen tog att vi mest väl är vi nå det i Kjörland vi bara för att hela ställen nu. Och det har ringt vi har nå det vi känskapen någon man kommer in att i mun och tar sig vet det. Men det kräver mer. Och vi söker statistiskt nu ska vi försvara för vi talar men vi söker till ösnen att en fors har 40% av hemmen. Då det kommer han aldrig att det blir för gammal och gäng ungdomsmöte. Så söker vi det inte att i samkom. Det är inte sykligt ösnen. Ikke tog jeg færre ut å lese. Hinveien, de som færre ut å lese. Nekva da man kom atter til forrige, men det kom ikke atter samkomne. Vi kunne godt vi breit dere. Vi kunne godt også syrge ivrig at de strøyast, og de kom ikke inn her hver dag. Vi kunne være større nekv som vi hugsa om, som vi selv har vært jøkkenen. Men jeg tykker det er at Øysen hvis de skulle suttje okkara hjärsta at vi velger møgnenag så det til at man gjøves man bruker tog uitøymon og samme vitøymon man bruker tog i middelen deg man bruker tog at her man sier vi snakker om dette kvalitet at hva det vi gjør vi spyrer at hvis det her var det og vi gjør, så spør vi hvordan det har et antall, ja. Samme så er det hver jeg for punkt. Det er godt. Det er torsk. Vi døyer. Jeg bygger at det er forhold til oppvitt deg, som gjør at det er tåret. Skal jeg levere klokken, ikke? Her i vi hon ikke rann jeg. Jeg gav at vi. Døylet. Så vi det ligger akon til vi til en annen generasjon til en annen tog. Jeg vet ikke hvordan teknisk det kan bli at det kjøtt til at det blir for ivlandstat. Men en som jeg leser nå, har jeg leser blir jeg jøkken i alle evangeliene. Faktisk de tror i synoptiske, som Mattias, Markus, Lukas. Så det var en som fortalte meg det, og han ikke kan det, så måtte jeg få lykke vidt. Det som jeg sa til var at vi kjenner vel at Jesus ofte har trudjar og ångten 4 til Søyes. Det var som Peter og Jakob og Johannes, oftane. Ångten var Andreas, nevnte vi her. Og så tja vi tar listaner som kommer 4 i Mattias, Markus, Lukas. Her alle 12 nevnt der. Og det er i Mattias 12, Markus 3 og Lukas 6 tar listaner som kommer 4. Så tja vi at tar nevnt der i gruppering. Tar ikke nevnt der som 12. Tar nevnt der i trutja grupper vi 4 i kvarjon. Og første hver gruppe det som i alt. Så tar vi blant der inne i gruppene. Vi lømmer det Simon Peter alltid nevnte først, i listen nå. Philip vi alltid nevnte først i den neste gruppen, altså nummer 5. Og Jakob alltid nevnte nummer 9, første i siste gruppen. Så jeg tykker vi tar bendre øyne at kanskje Jesus, at han viser oss at han tar kreser til Søyes,
kanske tog att det är kanske tar som man huxar om som lösla. Det tar som skulle vara samkom och löjare. Vi vet att vi Peter, som Peter, att han tar han så ju så han nämner att det ska det bitcha. Så det är hur man tolkar den texten där. Men vi vet att hur det får fram oss nu. Alla tar det här en uppgave, men själva texten lägger upp till att det var trutja grupper vi får i en grupp. Och Jesus kan ska ösna huxa ett sådant. Nu har vi lite till ganska läsa för något under det. Men vi tror vi här att Guds nekvar vi sen klarar vi att det minst investera i. Klarar vi att få ett bitcha ett förhåll, ett alldeles förhåll vi 100 klarar vi inte. Och trusch, nej, 25 inte är kosver. Vi såg Jesus själv var vid 12 och här han teker näkrar att han till sujus tar 4 höjra vid kosver. Det verkar som om att detta ska till. Att nu ska jag lära till konjaka så teker han liksom att ge att det 12 teker han tar till sujus. Han snackar vidare om i Markus 8 och 9 och 12. Tror jag för när föräldrarna om att han ska dödja, människan som ska lyja och dödja. Först för när minnas vid kapitel 8 att Peter sin dejarver han tar Jesus till sujus och säger Jesus att inte ska det hända. Men vi hittar till omstående här är Jesus att det inte lärs från till sujus. Kapitel 9 tar han ösen till sujus. Kapitel 9, Markus 9 sier han så leis. Tar för så henne och fyra stjöknen Galilea, vers 3 vill säga. Och han ville inte att nägar skulle få ta vita. Tog han lärde lärarsvänner synar och säger vittor, människosonen vill giva människan upp i händer och de skulle drepa han. Och i ta han vid driven ska han rysa upp. Tror jag direkt. Så vi sucha väl så Jesus investerar i dessa människor. Det är något som jag inte att de skulle lära. Och jag tyckte primär ut det är att han ger lärarsvänner som är för att göra lärarsvänner. Det är, hvis man är som full circle, hvis man är kommen här till så kan man släppa, så ser man färre nu ut. Arnt här igen. Tar det vid honom och tar det pröva förkället och tar det sporstan och han är bisan vid honom och visst honom som man byr, han är visst honom som man ger. Så är man sänt där ut, pröva tid till det när det kommer så åter och tar förtälja vad händer. Att han har alla dessa perioderna nu säger han heter nu är fullförst det. Tar skulle sändas ut. Är färre hem. Tar skulle sändas ut. Och till det samma vi och lärarsvänner skapar ju och att vi då huxa att vi då investera i nöker. Vi kan gott hela till 100. Det gör det Jesus också och mer än det. Och vi har samma vi står i gruppen. Men jag tycker också när vi då dedikerar oss till att bruka vi vill här så 4 att limma BM4. Här så 4 att limma att spyrja efter. Tåsa vi bidja för alla ett förhåll vi här vimmar spyr jag också gånger. Nej, man inte bara också gånger. Skångta vi är när som du struts vi eller som du hejer på 3 av eller också så. Det kräver att vi investerar i folk, i människor. Som Jesus gjort. Vi ska ända vi en brukt dessa myntorna och en som heter Jim Putman och en amerikaner. Tar brukt en av början samkommer i Nutjefors. Det var det 2 pör. Och ett arsättning var det 100 folk och i 1995 var det det var 8,200 folk eller så. Men det var en bojar som samkom med i Arden så det finns ju folk från det var folk som var kommit till. Men då kort det primärt på att det lärarsvännerskap Jesus säger inte bruka
då tar du tolka det så inte brukar bara att ju på fjälterna men enkelt människa vi jarver att vi är open shoulder och inte ska in att han var väck chock vi var sarpare vi var open shoulder för att tracka vi sa vi det människor vi det strujas vi i mest och vi inte att hjälpa sin unga folk. His name Jim Potman han brukar som inte när han säger att det är som en han brukar en dag personer han är bruk för lov. Han som inte fötter han han bruk för höjre evangelium. Så en nyföringer här inte vitan här inte han bruk för vitan. Och så känner ett baden han fullt av energi så det bruk för välgöring. Och så känner en unge personer han bruk för ofta kunde det allt möjligt det vill allt möjligt. Men det är ganska bruk för att lära sig att begränsa sig lära sig att avpröva och vara vi i omkron få arbete sättas till spekla vi äcklargäng så där föräldrar kan göra föräldrar ta för bara och han ligger sen upp till det han säger att göra lärarsvin som att det kan göra lärarsvin. Vi tycker att god gaver, god viskar som han viskar. Vi tycker inte att god har lagt det till hjärtat. Det är inte falskt om att vi lär oss för någon till att vi har sarbär och jag brukar tog i falskt. Det är mysterier och enkelt människor. Jag tycker inte god har lagt det och i människor bär här för ju nära stanna utan grund. Jag tycker att hvis vi skulle nå hända ungdomen så är det helt sikkert til øysene. Noe som skal til. Helt sikkert. Amen.
Ja, vi får att tacka Kara så hjärtaliga för att han ville komma i kväll. Och jag kan så bara säga för mig, jag finns ju otroligt mycket på sjur. Jag är ordentligt glad för det som jag har hört. Och jag också, jag tror det är några tankar som är för när jag hade medan jag hörde och hukt in med självan och så är det alltid och nu sitter vi några här och med aldrig är kanske vet inte att trus eller ett annat och så kanske möjligt att göra det samma som är att jag men alltså vad kan jag bruka det till vad kan jag göra I hade att det här som åter läsa börjar vi ur Hebreerbrevet och han visste kanske nog lånta kvart för att vara som alldeles inte. Jag helt att jag huskar öleväl nu tar jag också efterrunda särskilt det ena verset kvar det center till Hebreerbrevet 13:21. Han gör det till alltså liksom ett inske eller en bön eller kan så säga. Ständer ju inske sagt alltid man säger. Han tar man så vara god ja. God friarens. Han gör det till fullkommen i ödlen gåen till att göra vilja syn och han vill ut till ta som honom taknast vid Jesu Krist. Vi har också om det nu som vi den sanningen som jag gav ut och till en bön och Herren kanske tala till oss på himmelska matar men i ödlen fören så kommer vi be seg bønene, gjør med til sikninger kjelt og idé. Og hvis mer hva jeg kan, og hva jeg kan brukes til. Og jeg følte akkurat så løy som, hvis vi sier mel aldri, tror ikke man er til, så er jeg lengt om for det, at man blir ved at lære noen ting, og man kan også omkant i halda seg ur utlærdan, og i godsrujtje. Altså, det er øyelig viktig att ta emot och att spyrja Herren vad kan jag göra. Annars, hvis jag inte lyssnar efter livet, så är min vittnesbord han att och min erfaring och nu ska man passa öliga väl på att man inte begynner att rosa sig själv och det är det inte. Men min erfaring är att det är det största som kan man säga på ömata eller som har glätt mig i livet till att kunna vara mittelung och att tåra färre in i mittel det är så nu sen jag blev halv gammal att döms där kanske vi kan sitta och irritera sig över att det är bara en som är under 20 gossera och så framvägs men att vi färra vid mittel det unga och jag är öjligt glad för att från tid till ära och jag allt livet kan man säga och jag syns stadigväck färre om det ungdomsmöte och jag syns att det är här i Silova kanske sälja och vi kunde kanske öle kött ha ett handtänkan att det vill jag säga och hur ska vi kom här eller så men det är ett första emot det är min erfaring att det är kvarja det är öjnasfär så märker man att det är glad för att se det. Jag har så ofta hört det. Att det är så gott att så inte omkring gamla komma och vara mittlen till unga. Men så är det här som Kari har tagit som ikväll. Det är vi lär oss vad skapet att vara att jag kan lära sig när tillsyn kanske och för att djupa in i det. Det är så näka som ja, jag må tema så säga att jag har inte då något särskilt väl och inte har lärt än kanske men eller slett inte. Jag kan inte säga som Jesus att jag är fullförst här men vi vill gärna komma och sen samma vi Kara ikväll vi tog uppmuntring och det är ett till och något att jag vet ha en möjlighet till att och jag håller själv att vad som tog det så väl själv neck för ett land men
Och sen det man vill så repta och med unga så erfarenheten som är han att de damer så öle alltså och så bara det här att vi möter dem unga möter dem vi öppen lika möter dem och vi en smile bara att göra dem med smile eller kanske lika stega av och man kommer kanske inte gibri äntlas börja nog så helt då eller kanske passera och sluttligt eller ja vad skratta skulle det vara att det är väl next större jag minns det själv det är för dem det är för hanar jag inte och jag begynte kanske för ofta säga att det är för hanar som säger några gammal men kom i Ebenezer jag kommer kanske nämnt för folk som är öliga ovidkommande i 4 men jag kan sannolikt också nämna kontinent folk som var öliga vidkommande och som tog emot det och tog stedera bjöd välkommen och delta så det och allt det här som vi som ögon kvar och kan säga. Men det här var bara lite utskäjt det är kanske det som Kari har tagit locken kvällt. Vi för kanske själva så ögon och lära sig när hängande på jag kommer resten av livet jag vet inte men kanske att man kunde färra sin till Gibri in och också på handamaten som man säger så hade det ordentligt gott Kari och tack för att du komst och tack för det arbete som du gjort och jag vet att du är i Löslen här i ungdomsmöten och till långt sedan i sista veckan var samma Christian Läschen i helt dörren höpe och han säger det nämligen att Kari han och så framvis ja så tack för god färger tack för kväll tack för året som vi har hört tack för nöjtøyna kärleka tøyn til okkara tack för att du tog där okkon och gjorde okkon till lärsvänner tøyner kallar jag okkon färger och säger vi tar hinnar som står här färdig ut och gör lärsvänner och tar plats och görst och tar för ut och runt om Atlantheimen och kommer ända för ösen till färger vi är nere på skapen och vi kunde således blå tøyne lærsveinar til jeg prøys og takka deg for hjelp bakom øyne å være vitale og i tøyne verste og i nere som vi tar hørst om kveld og takk for nøytøyne feir takk for alt takk for det som vi tar hørst tøyne navn amen